Tänk. Ja, tänk. Vilken lycka. Ja, det kan du säga. Vi är så unga år. Bara barnet. Men tänk ändå, syster Bina, om vi ändå skulle... Vadå? Om vi skulle be honom vänta 1 år. Hon är bra ung. En flicka är aldrig för ung att bli lycklig. Att hon blir för gammal, det har vi sett exempel på, Gunås. Ja, Gunås. Ja, 1 år är långt. Man vet aldrig vad som kan inträffa. En ung flicka är utsatt för så många frestelser. Hur gick det med syster Matilda? Tala inte om det. Nej, men tala inte själv då. Är det riktigt säkert? Ska det inte vara 4 koppar? 3 koppar, barn, har jag sagt. Och bästa servisen? Bästa servisen. Nu är hon allt fasligt nyfiken. Hon har också alla skäl att vara nyfiken. Ja, här, syster Mina, har vi Anne-Maries lycka. Ja, tänk, ett litet kuvert. Ja, får jag se. Ska det vara alla sorters småbröd? Alla sorter. Ja, men inte för många. 3 av varje sort. Vilken fast och manlig stil. Ja, han har inte skrivit det själv. Har han inte skrivit det själv? Nej, han har skrivarsjukan. Nå, i hans ställning gör det ju ingenting. Han behöver väl aldrig skriva ett ord själv. Bara sitt namn. Och det gör han med kautschukstämpel. Och det där andra då? Vilket andra? I benen? Ja, det är en annan sjukdom. Ja, han behöver ju inte gå så mycket själv. Nej, vet ni. Ska vi dricka kaffe i förmaket på blanka vardagen? Och bästa servisen och alla sorterna. Men jag tror ändå att någon ska komma. Ja, du har rätt, Anne-Marie. Det är någon som kommer. Ikväll? Det vore mindre pass. Så hur då en karl så här dags? Nej, det är en kar. En herre. Ja, slå i Anne-Marie. 2 bitar till mig, tack. Och 3 till mig. Känner jag honom? Ja, kan hända. Jo, du har sett honom. Och du har hört oss tala om honom i varma ordalag. Han var en gång i tiden din stackars mors förmyndare och enda stöd. Alltså, det är en gammal herre. Medelålders. Utan honom hade din olyckliga mor sjunkit än... Vad heter han? Herr Sleman. Hur är det sagt? Och jo, jag minns honom, tant. Nej, tänk hon minns honom. Ett lyckligt omen. Är det inte han som går så här? Anne-Marie, man härmar inte en sjuk. Och är han sjuk? Ja, inte sjuk, men sjuklig. Stackars han. Just därför behöver han stöd och öm omvårdnad. Ja, han skriver till oss. Kaffet, Kalle. Ja, nåja. Nu dricker vi för din välgång, lilla Anne-Marie. Ja, det gör vi. Nu var ni lustiga ikväll. Skål. Ja, och nu ska du få höra hans brev. Angår det mig då? Ja, det angår dig. Högt ärade fröken Bina. Värderade fröken Mina. Ja, värderade var det. Högt ärade torde vara lika mycket värt. Avbryt mig inte. Som svar å eder aktade skrivelse av den 28 sistlidne maj ber jag få meddela att jag tagit däri anförda klagomål under samvetsgrann och välvillig prövning. Ja, jag skrev nämligen och klagade över våra knappa omständigheter. Och han svarade: 1200 kronor giva i sanning icke något rikligt levebröd och 3 personer, även om dessa är ogifta fruntimmer med små och anständiga pretensioner. Du har det ju så bra. Ja, så du tycker det? Avbryt mig inte. Ehuru väl jag skärskådat saken från alla sidor, ser jag ingen möjlighet att öka edra inkomster.
Återstår således att ta under betraktande huruvida edra utgifter på något anständigt sätt kunna minskas. Jag tror mig ha funnit detta sätt. Det torde icke vara eder obekant att min hälsa på senare tid lämnat åtskilligt övrigt att önska. Under sådana omständigheter börjar jag finna ungkarlslivets ensamhet tryckande och har jag i anledning därav beslutat söka ett ömt och troget sällskap för mina återstående levnadsdagar. Mina, kan du inte vänta med att sucka? Jo, jag ska vänta. Ja. Först som sist vill jag meddela eder den som jag vill hoppas angenäma nyheten att mitt val fallit på den olyckliga Matildas dotter, eder nies, lilla Anne-Marie. Ja, men varför? Han känner mig ju inte. Ja, men vänta, då ska du få höra. Givetvis har jag först efter moget övervägande fattat mitt beslut, därvid huvudsakligen stödjande mig dels på det i sagda eder skrivelse inneslutna fotografiska porträttet och i ännu högre grad på det vitsord min högt ärade giver Anne-Marie såsom varande en oskyldig, av världen ännu oberörd ung person med ett glatt, vänligt lynne, dessutom huslig och icke utan begåvning i musikaliskt hänseende. Jo du, ett så vackert betyg fick du av tant Bina. Ja, tacka den snälla tant Bina. Tack snälla. Samtidigt som jag från edra skuldror lyfter en tung börda fullföljer jag sålunda mitt eget syfte i det jag med det snaraste upptager lilla Anne-Marie i mitt hus. Ja, men jag har det ju så bra här. Och kära, får jag slippa? Jag ska läsa om meningen. Samtidigt som jag från edra skuldror lyfter en tung börda. Vill inte Anne-Marie tillåta herr Sleman att befria oss gamla från en tung börda? Jo. Men vad ska jag göra hos herr Sleman? Jo, jag förstår din oro, mitt barn. Du tror kanske att du ska bli någon sorts bättre piga. Nej. Hör nu vad herr Sleman uttryckligen säger. Redan på förhand uppfylld av varma känslor skyndar jag att i morgon möta min unga brud. Förstår du? Från och med samma dag åtar jag mig alla de utgifter som är för hennes person nödvändiga och hoppas jag i gengäld får röna ett vänligt och glatt mottagande. Jag avreser härifrån med nattåget och ska om inte ett oförutsett inträffar anlända till eder bostad klockan precis 8. Inneslutande med de ärade damernas bevågenhet förblir jag eder förbundne J.O. Sleman, landssekreterare. Har han skrivit namnet själv? Ja, med stämpel. Tant, nu slog hon 8. Din lilla toka, du hör ju att det är morgonbitti. Fattas bara att en fästman skulle göra visit så här dags. Ja, det finns sådana fästmän också. Mina! Nej, nu får jag lov att se på soluppgången. Åh, ni kan tro att det är grant över skogen. Tant Bina. Är jag verkligen en sån tung börda? Ja, mitt kära barn. Allt ifrån den stunden då din olyckliga mor... Ja, tant behöver inte säga mer. Får jag gå och lägga mig nu? Gå och lägga dig? Du tog i Mina. Hon säger att hon vill gå och lägga sig. Vi ska väl resonera om saken. Ingenting att resonera om. Herr Sleman kommer och så är det ingenting mer. Men är du tokig? Mottagandet då? Och du, vet du ens hur man hälsar på en man som han? Jag tar honom väl i hand. Visst, jag tar i hand och skakar hand. Alldeles som du gör med den där grönklädda personen. Ja, jag har nog sett er. Men nu är det
Slut med sånt där. Vet du egentligen vad en landssekreterare är för något? Han är den högsta i hela länet, du. Näst landshövdingen. Är han? Du tycks visst inte riktigt ha förstått vad det är som ramlar ner på dig, du. Nej, kanske. Han står oändligt högt över dig. Ja, inte så mycket över mig och mina. Vår far fick i alla fall löjtnants avsked. Men din far, mitt kära far. Tant, får jag slippa? Nej, det får du inte, eftersom du inte tycks uppskatta din lycka. Din far. Han var ju bara en vanlig, simpel skogsarbetare, det var. Det kanske är därför jag tycker så mycket om skogen. Bevars. Du tycker om skogen därför att den är full med unga jägare. Men om du inte tar dig tillvara så kommer det att gå med dig. Bina lilla. Det är ju en glädjedag. Ja, jo, det borde då i alla fall vara det. Nåja, nu ska du först och främst ta av alla överdragen och så får du damma riktigt väl. Du får inte stanna uppe för länge så du blir blek. Herr Sleman väntar att finna en blomstrande ung brud. Jaha, och nu måste vi tänka oss mottagandet. Ja. Kom Mina, stå inte där och gapa på solen. Du, jag tycker allt att vi från början lämnar dem bägge ensamma, va? Ja, vad säger Mina? Nej, tant! Jo, det gör vi. Den lilla friheten kan vi väl unna honom. Han är ju i alla fall en mogen man. Så har tant Mina och jag en liten surpris i beredskap. Du har väl inte glömt att beställa buketterna? Och tror någon det? Förlovningsbukett. Kom lilla barn, kom och ställ dig här bredvid soffkanten. Så där, ja så. Mina får hålla utkik ifrån sitt fönster och säga till när han kommer. Ja, du har god tid på det. Du hör hans steg i trappan. Han går lite långsamt nå. Hör du vad jag säger? Ja, jag hör hans steg i trappan. Han går lite långsamt. Jag tycker att du kan stå så här i en naturlig och otvången ställning. Ja, och så knackar han Mina. Låtsas att du är herr Sleman och går ut och knackar. Vad den Bina kan hitta på. Anne-Marie, inte stå så där och hänga. Så graciöst och vackert och glatt och vänligt. Så där, ja. Knacka Mina. Ja, vad säger du nu? Stig in. Nej, visst inte. Var så god och stig in. Kan du se lite Så först kan du se lite överraskad ut så här. Men det övergår snart i ett igenkännande leende. Och vad gör Anne-Marie nu? No? Nej, så här. Oändligen välkommen, herr Sleman. Så, ja. Ja, jag tror att vi stoppar in hans brev här så förstår han att du känner dess innehåll och det underlättar hans förklaring. Så, och nu tänker vi oss att han går ett par steg. Säg någonting Mina, hitta på något. min ljuva flicka. Så du går honom till mötes. Se nu. Så, du fattar hans hand. Ja, Mina. Ska hon kyssa honom på hand? Nej, det tycker jag inte. Det betonar för mycket hans ålder. Nej, det är bättre att han kysser dig på hand. Och man får vara så grannlaga. Så, och så lyfter du upp din hand. Så där. Men Bina lilla, tänk om han skulle kyssa henne på kinden eller kanske på mun. Skäms gamla människa har sådana funderingar. Har nu Anne-Marie förstått mig?
Ja, det vill så mycket till att fängsla en man, i synnerhet en man i god ställning och med säkra inkomster. Ja, vi får ta om det här imorgon bitti. Se till nu att överdragen kommer av. Och nej, mina. Klockan är snart 9. Vi får inte vara för glömmiga vi heller. Ja, godnatt mitt kära barn. Tänk på att din lycka kommer närmre och närmre för varje minut som går. Herr Sleman sitter redan på tåget. Ja, så. Godnatt, Mina. Ja, du har väl inte glömt att sätta buketterna i vatten? Nå då så, ja, godnatt och sov gott. Tant Mina, får jag gå ut i skogen? Nej, nu får det vara slut med det. Ja, men bara ikväll. Imorgon kommer herr Sleman. Ja, gudskelov. Sen har jag inte något ansvar längre. Och sen du väl blivit gift, lilla barn, så får du gå i skogen hur mycket du bara vill. Då kanske jag inte vill. Tro det, lilla Anne-Marie, tro det. Så gott. Dröm om skogen. Och dröm om skogen. Nej, överdragen var det. Nej, jag kan inte se på klockan. Åh, stackare jag. Den går ändå. Och herr Sleman kommer. Jaså, här ska jag stå. Och så hör jag hans steg i trappan. Jag har god tid. För han går ju lite långsamt. Och så knackar han. Varsågod och stig in. Walter! Jag kan inte. Kom ut. Det är så vackert i skogen. Det är så vackert i skogen. Jag kan inte, Walter. Tant Mina har reglat. Det är slut nu, Walter. Det är slut nu. Du måste gå. Du måste gå. Ja, jag går. Men jag kommer tillbaka. Anne-Marie, du talade med någon. Anne-Marie? Hon talade med någon. Hon talar med sig själv, den pojkar. Jag talade med Walter. Han knackade nyss på dörren och bad mig komma ut. Du har väl nyckeln, Mina? Låst och reglat. Ja, jag tror inte att du håller riktigt god uppsikt över Anne-Marie. Så gott jag förmått, Bina. Men jag säger ändå, gudskelov att herr Sleman kommer. Ja, gudskelov att han kommer. Ja, du. Och tant behöver inte hytta. Han har ju gått. Och laga att han inte kommer igen. Vilken väg skulle han då komma? Kan man inte så noga veta. När linden står grön får jägaren sin lön till skogen. Så hör jag hans steg. Han går ju lite långsamt. Och så knackar han. Och så stiger han in. Och då gör jag så här.
Oändligen välkommen, herr Sleman. Och så går jag fram till honom. Och så lyfter jag min hand så här. Och så kysser han mig på handen. Precis 8:00 imorgon. Anne-Marie! Anne-Marie! Anne-Marie, öppna fönstret. Så du ser ut, din stackare. Hur kom du upp på taket? Klättrade som en katt. Nej, det var ingen konst. Brandstegen räcker ända upp till takkanten. Sen var det bara att ta sig över själva åsen. Det gick galant. Vet du vad? Det skulle du också kunna göra. Åh, Anne-Marie lilla, jag ska hjälpa dig. Följ med. Och det är obarmhärtigt att sitta instängd. Kom, Anne-Marie, kom. Ja, du pratar. Jag med mina vida kjolar. Jag vet, du tar av dig kjolarna och så gör vi ett litet knyte. Och det kastar vi ner först. Kan inte. För mina gamla stoppade strumpors skull. Som ingen ser. Kan inte. Är alldeles för tung. Så tung att jag ska bära dig. Kan inte. För imorgon, precis 8:00, kommer herr Sleman. Vem är det? Ja, du känner honom inte. Kom och sätt dig här. Nej, där. Där så att jag får se på dig. Alltså, det är så vackert i skogen ikväll. Om du kunde tänka dig. Och ikväll är det så mycket människor ute, det är ju heldagskväll. På dansbanan har de musik. Det är så många som dansar. Jag ginge hellre i den riktiga skogen. Djupt inne. Där det bara finns du och jag. Men om du vill, Anna-Marie, varför gör du inte? Därför att... Tick-tack, tick-tack. Berätta mer. Finns det något annat skoj? Skjutbanor förstås. Och en gumma som förevisar talande papegojor. Och jo, det skojigaste, du, en dresserad apa. Nej, vad kan det för konstigt? Lite av varje, den är klädd som en herre. Och kliver så sakta och värdigt omkring på baktassarna. Jag vet hur den går. Den går så här. Walter! Anne-Marie! Tyst, tänk om vi väcker dem. Kom och sätt dig här. Så. Och så sitter jag här. Och så berättar du något. Nej, inte berätta. Utan du ska säga något, Walter. Säga något. Vad ska jag då säga för någonting? Så du, jag ska fara bort snart. Var ska du då fara? Långt bort. Jag ska in i en bättre familj, så du. Jag är så besvärlig att ha. Mycket äter jag och kläder sliter jag. Jag är en tung börda för tanterna. Jag skulle vilja bära dig. Tro om du kunde. Jag är så tung. Men herr Sleman kan. För ser du, han är den högste i hela länet. Näst landshövdingen. Då är han väl gammal? Ja, sådär. Medelålders. Han var mycket snäll mot mamma. Ser du, mamma var så olycklig. Pappa, han var bara vanlig skogsarbetare han. Ingenting annat. Och Sleman... Ja, jag vet just ingenting om honom. Jag vet bara att han kommer. Du får allt skynda dig, Walter. Gå den där otäckan. Tick-tack. Du ska säga något.
kan väl förstå att när jag är så långt borta i den där fina familjen så måste jag ha något att tänka på. Walter, se mig in i ögonen. Riktigt. Ser du inte vad du kan säga? Du har vackra ögon. Åh ja, det var ju bra. Fast inte var det. Och så hör jag hans steg. Han går ju lite långsamt. Måste du säga vad det är? Har det hänt någonting? Hänt? Ja, det händer väl alltid något för var minut som går. Hörde, om man skulle kunna stanna den där. Ja, det vore också en konst att stoppa en gammal moraklocka. Åh, vad hon ser elak ut i ansiktet. Står hon nu? Till domedag. Om ingen sätter den igång. Vad du kan. Vad du kan. Men bära en sån här tung börda, det kan du inte. Nej. Försök inte. Säg istället någonting. Någonting. Jag älskar Anne-Marie. Kom och sätt dig här. Så. Nej, jag ska inte sitta i knä, det är så fult. Jag ska sitta så här som jag gjorde förut. Och så säger du någonting mera. Och jag är så glupen, kära. Jag vill ha mycket. Du ska säga någonting. Någonting nästan lika vackert som nyss. Vill inte Anne-Marie säga någonting? Nej, Anne-Marie kan ingenting säga. Ingenting vackert. Då säger jag att Anne-Marie är min kärsta vän, utan vilken jag ingen vän haver. Det lät mycket vackert. Så säger jag att Anne-Marie är i mina tankar vart jag går och i mina drömmar när jag sover. Allt det där skulle jag aldrig kunna hitta på. Har du läst det i en bok? Jag läser i mitt hjärta. Mera? Bara det att jag vill dö samma dag, samma timme och samma sekund som Anne-Marie. Det lät sorgligt. Men mycket vackert. Jag är så olycklig, lille Walter. Börjar jag nu gråta slutar jag aldrig. Sorgen har många tårar. Nej, det blir inga tårar. Inte i afton, inte i natt. Jag kan väl vänta med att sucka. Nu ska jag vara glad. Ja, jäkeln. Glad, lille Walter. Kom, ska vi dansa? Nej, vänta. Jag vill dansa ensam. Och du har givit mig så mycket vackert. Jag har ingenting att säga, min älskade. Jag är så fattig. Jag har ingenting att ge honom. Jag vill dansa för min älskade. Ja, jag har aldrig lärt dansa, men det kan man väl ändå. Och så niger jag för min herre. Och så tar jag ett steg och höjer mig på tå. Det är vägen till min herres hjärta. Och så svänger jag runt. Det känns som att flyga. Jag kommer långt i skogen. Fast jag är tung, kan ändå flyga. Se på mig. Walter. Nu tar åldern sin rätt. Nu är jag en ärbar fru. Trippar så lätt.
tar ett steg fram och ett steg åt sidan och svänger så nätt i en piruett, så tar jag ett steg. Hör jag hans steg? Han går ju lite långsamt. Marie, kom med dit ut. Kan du se att det glittrar rött över skogen nu? Lockar det inte? Hör du musiken? Det finns ingen på hela dansbanan som kan dansa som du. Du får gå in fritt bara för att du är så vacker. Jag ska bjuda dig. Du ska få se allting, gå i alla tälten och köpa vad du vill. Och jag ska skjuta på skjutbanan. Det finns så många stiliga priser, jag ska skjuta ner dem mot dig. För skjuta det kan jag. Kom, Anne-Marie, kom. Du är så fattig, lille Walter. Skräp. Nog har jag pengar för i natt. Jag har en 2 krona och 60 öre i koppar. Det räcker långt. Långt inne i skogen behövs det inga pengar. Där ville jag alltid vara. Du får vara där hela natten. Det är många timmar, Anne-Marie. Många minuter, många sekunder. Vad angår det oss vem som kommer klockan 8 imorgon bitti? Kom, Walter. Kom, ta mig. Jag är så tung. Bär mig långt, fast jag är tung. Långt i skogen. Min stackars gosse. Min vän. Min älskade. Mitt hjärtas hjärta. Långt in i skogen ska du säga det en gång. Och du ska säga det 100 gånger och 1000. Det där vackra du vet. Och det ska susa i mina öron som skogen susar. Och det ska susa i mina öron hela livet. Och ingenting annat vill jag höra. Och äntligen välkommen, herr Sleman. Anne-Marie? Anne-Marie? Bina, lilla vän. Anne-Marie, var är Anne-Marie? Rulla Ja, den upp med vet dem. jag det? Kom här. Kom. Va? I sin säng är hon inte. Jag hörde henne nyss. Ja, då kan hon inte vara långt borta. Mina, vad är det här? Nej, se en fjäder. Har det varit en fågel i rummet? Fönstret står öppet. Mina, du är med i komplotten. Du har hjälpt dem. Nej, min söta. Har jag levat 60 år utan äventyr så inte går jag och hjälper andra på gamla dagar. Häxa! Ja, det blir oss en läxa. Men om herr Sleman får veta, Kära söta, inte behöver han veta. ska vi ingenting säga. Det har vi inte rätt till, Bina. Trodde det var vår plikt. Att förstöra flickans framtid. Gamla stycke. Ja, var och en sitt tycke. Om hon inte är hemma när han kommer. Hon vet väl ut. Hemma klockan 7. Gamla råtta. Ja, senast 8. Den står grön, får jägaren sin lön till skogen.
Varsågod och stig in. Oändligen välkommen, herr Sleman. Fröken Anne-Marie. Har lilla Anne-Marie kanske läst mitt brev? Ja. Bär det kanske på sig? Nej, jag har tappat brevet. Tappat brevet? Jag har tappat det i skogen. Det är i alla händelser genomläst och begrundat. Vad säger Anne-Marie om mitt beslut? Ingenting. Vill Anne-Marie därmed säga att hon går min och tanternas önskan till mötes? Ja. Och kom, kära barn. Jag är något trött efter resan. Anne-Marie överträffar alla mina förväntningar. Är det någon som hör oss? Ingen. Då är det lämpligt att jag gör Anne-Marie min förklaring. Jag älskar Anne-Marie. Det låter kanske egendomligt att jag säger detta redan vid vårt första möte, men Anne-Marie har redan länge varit i mina tankar. Såväl om dagen i min ämbetsgärning, så om natten i mina drömmar. Jag vill att Anne-Marie ska vara min käraste vän, utom vilken jag ingen vän har. Så vackert. Har ni läst det i en bok? Jag läser i mitt hjärta. Kan ni något mer? Vad återstår att säga? Hela livet vill jag ha Anne-Marie vid min sida. Jag vill dö samma dag, samma timme, samma sekund som Anne-Marie. Det lät vackert. Men mycket, mycket sorgligt. Och vad säger Anne-Marie? Jag är så lycklig. Men börjar jag nu gråta slutar jag aldrig. Vi gratulerar. Anne-Marie, gråter du? Lugn, mina damer. Glädjen har också tårar.